Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Froskaparseder Førja. God dag og velkommen til ungdomssendingene og beinleis. Sendingen som vittjer hva ung og lesende tages vi. Bei seriøs og oseriøs. Vi pratar kvarja viko vi lesande som har okkran hatt skilja seg fra fjöltene. Ungmannafellene tjekast og kommande vikskifte ved romrødt. Velkommen! Ja. I dag får vi at her var trutja låttakare som skulle låttaka i kappingene Kontrast FM som var en vikskifte. Ungmannafellene kommer tjekast om hver staten skal blanda seg i oppbildningen av bøtnen, eller om de foreldrene skulle teka seg av hæson. Vi får Hattler Arena, som lesende jeg setter inn at Tåsa syndrom hva det han gjør her på. Vi får reisende høyrene klomme, og så får vi det her en profil inn som Trygve Danielsen, som fløv aktuelle akkurat løtene. Vi får så gjerne at Tåsa syndrom vikskifte, og her var Tåsa lydsyndrom Distin Tja Olinon, som vi frutjakvaldet. Men åren vi kom igång vid allt det där så får vi då höra ett lä och det här vill lära kör vi henne som heter Stay. Funny, you're the broken one, but I'm the only one who needed saving. 'Cause when you never see the light, it's hard to know which one of us is caving. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me out
Ja, det var läget Rihanna som heter Stay. Vi har nu finnes trutja låttakare vi i Rasarum her på og det låttakare som skulle være vi til Kontrast FM som var om vikskiftet. Det finalen her i badminton, bordtennis og judo. Låttakaren som da finnes inn her til Niklas Estroy og Rano Jorus Karlsson som beger ikke badminton og Byggva Hansson som gjør judo. Niklas, jeg halte bare vi begynner her til vi kommer i gang til den utrustning som du ikke så kan du forklare syndrom hva det som du gjør ute i det. Jeg er byggkvinner i Aarhus, her er lest Lakna, og gjennom Aarhus Universitet. Ja, det er det. Sunner av badminton. Og hvordan du venner jo badminton. Hvordan trener du så heter om vikna? Det er cirka 5-6 for en vikna her vi har venningar. Ja, cirka det. Hva venner du vi? Det sånn det dagsfela? Ja, jeg venner vi det som heter Skåbakken badminton i Aarhus, og her venner vi Taimon, og så venner jeg parstvis ansammadler. Vi sunner av det så styrkevenning og fysisk venning annars. Hvordan er støy ganske nere mån til her i Färjön? Til store måneder. Støy i Danmark, ta det om badminton, det øyelig størst, det høyt. Hva er til midtlandet i Danmark man finner midtlandet Hamsins beste spillere. Det er en øyelig breier håper av gode spillere og eisen ut i klubben som er og det er øyelig god vending her man kvendt kommer til vending og vil utfordre. Du var låttakerne i fjørreisen til FM, hvordan gikk det? Det er ikke som det skulle til, det er ikke så godt som det kom, så jeg vann. Ja, lukk vi tog. Men hva våner har du så til kommande vikskift ännu ta i Färjönmästare till center på spel? Alltså jag har okej goda våner. Jag vant till kurser att jag kommer långt. I god form och har vi haft en god säsong nere. Så jag vant alltså jag kan ju förstå ett gott nu, men för shit att det för vinna men det är kurser rätt då. Måla inte nere. Hur ser vi kappingen här alltså har du här kappingar där som du kanske vantar möte i en potentiella finalen? Ja, det har vi haft säkert. Jag har ska spela mot en man som eisen tränar nek och här näkra dem eisen tränar nere och få eisen gå vändning här på. Och alla kommer hem och spela FM med bant så att jag vant har varit en spännande kapping och några utfordringar. Ja. Har du några vänner till Lodge nu i sommar? Ja, jag hade ju så mycket dagar erfarenheter vi som att senast har vi vunnit Godlo i Haraldubben och funnit ett silvermatch i bland annat tvåmanslaget. Och eisen ett bronsmatch faktiskt i kvar för Li. Men så jag hade vunnit dagar vi in till Bermuda i sommar och jag vant mina vänner hur det går till att vi kan få några match här vi. Och har du några bestämt mål? Kan det alla räcka eller ska det bara vara komma på podiet? Nej, det har det inte alltså själva man alltid gör det bättre än man gör det senast och ta för det snett rätt säkert. Men nu att du är nere så läste du ut Lakna och läsa Lakna det man ju kräver syndra och ja, alltså bättre och koncentration och allt det där. Hur så fast du tar att hänga samman vid badminton? Ja, det är här som det inte hänger så väl samman som man vill haft det, men det är två ting som gör det bättre till och det är att man planlägger det väl, man planlägger ambitiöst men realistiskt och man har självdisciplinen till att följa det. Så det tar man att göra det på. Och hur har du så samskipat vid skolan nu att du kom hem? Ja, men det kräver så att jag ska läsa tojen här som andra fru, som jag tackar fru här som andra i skolan. Så på den måten, det är rätt så planlägg. Men har du så tog till några ut i skola och vändning, alltså nu också det sociala och ja, det är en god spurning. Nu är det så att det är fire ölen ex socialt på jöknen vad det lesson och eisen jöknen idrotten. Och så ger jag allt som jag kan för att få skumpa sin eka socialt in och i tojen här som inte är skola eller idrott. Så men det kräver inte ju och till tojen så gäng det nu det sociala till just. Ja, det är ju sånt. Men nu till tojen ramar. Du just eisen badminton. Kan jag stå ut där? Nu flyttar jag till Danmark i år. Här eller huvudårsringen var att prata om badminton och så kan jag ju student vid Synara. Du gånger gymnasiet nere? Ja, förstår. Och hur seriös badminton och att du hur vänt om vikna? Alltså nu är jag akkurat alltså lagt fokus på badminton efter att jag har haft en skia som jag fick Öchalajun till senast Öchalajur. Men huvudårsringen är eller till att det för nya var att det kom igång efter och kom att alltså fick fotafest i efter och
fick mig badmintonspel framåt så jag ligger i här rum som Niklas vänner 4-6-4. Och jag har haft några individuella träningar här bara fokusera mer och gör att släppa ihop om i badmintonspel. Mest du några till skian det eller är han helt borste? Alltså backtanchen är det så det alltid och knäet har varit alltid alltså det ser man som fyr. Men kommer alltid att vara avskärd av skian och jag kan till tojer mest att här är vi alltså en operation eller vårt tvär. Så men jag vill se att jag kommer rymliga väl vid att det och nu har jag varit till EM här jag finns några goda urslit. Så då helt det att det är lika gott som det var Arjen eller alltså nu är vi i Danmark och jag finns goda vänjing. Så jag skulle vara ett framskritt alltså. Så vånar till FM är goda om vi skiftar ett land. Jag vill säga att goda vånar till FM. Men här är fly like a reality show nick fram så jag ska vara klar till några här är spännande. Hur ser vi åldersbölken någon kan stå komma ut för att skulle spela med dem som Nick Elton du eller? Jag vill säga att allt runt är han rullar spjatt här i förrjun. Jag kan alltså jag håller faktiskt ska möta mamma min och vi det som med pulje så är det mamma som ligger om 40 år och så är onkel helt lunchläger isne och jag kan komma möta så till det spjärt. Så man möter inte så äldre folk nere till Kappingar eller? Nej till Kappingar här är det mer koncentrerat att upp i altre och här är spel mot det läger nya jag min altre. Men så har vi isne spalt vi senioren och när jag mött onkel äldre läger så Kvar vinner med att ta mamma den är. Nu sen så jag vi har spalt mot Korea och jag vet hon nästan spelar i Danmark. Ska jag höra vad jag kom i Vice om vikskiftene. Nu blev hon valt Larsens läkare i sina skapping så det var väldigt spännande kvar vinner med mamma. Jag måste locka vi henne. Och hur ska du så vill att lära dig isne? Jag tror att jag ska vita lite i Bermuda. Och här lite rymliga väl för det. Alltså jag kommer vi i hoppen, vill säga. Men det är så att det alla du är ner backtanch vi skia och allt för allt det. Och vad det målet chatta och lära sig då är nästan godlig här eller? Det är helt otroligt stolt av den godlig i år. Nu får den nästan bara framför nästan syster Öchalager. Här han som faktiskt får vi gå till någon senast den spalt mot i likapping och jag vann han i allt det har varit 5-17 så jag flera gånger möjliga senast att vinna så helt säkert så är möjligt när att jag är men jag tror inte jag allt och står och vånar. Är kappingen här till att lära sig ännu här till FM för. Ja, det vill säga då nej. Stöjen är kvackra. Ja, till hackre var det neckfly like nu är det inte så neckvagenter i spelar för ju. Okej, men om vi väntar att till samma spurning som Boje spurte Niklas och Janne, hur så fast du skola och badminton till hänga samman? Tar du inte så mycket? Alltså lektioner och elvingar tar faj allt att gå upp. Här är nog av tog. Man ska börja doa sig inte bättre att sätta sig alltså tog av till det forskjelliga och då sätta sig ner och börja koncentrera om sina lektioner och så vänder man badminton i sina av. Men nu är huvudsorsaken att det får ner ta vara för att vänja badminton. Så jag har haft mer fokus på badminton och så kommer student 8 år. Men som nu är så vi finns allt. Jag kan gå upp och jag får gå en stol hemifrån och jag ger så stunder att sätta sig ner och hjälpa mig med lektion och förklara ting för mig. Så du målar helt att klara det väl badminton än att klara det väl i skolan? Om du ska ta ifrån om. Jag vill säga akkurat jag tar jag över för 9 för att koncentrera mig på badmintonspel så har vi inte badminton framom. Men inte vad jag har inte problem med det och det vill inte finnas i skolan nästan så. Och hur så vet du så alla löva utanför skolan och badminton. Hur du tydligen lägga här?
Jag vill säga att badminton det är väldigt socialt. Jag spelar vid en klubb i Middelfart. Här nu är vi knappt trutja jenter som är min ålder och spelar samman så vi har haft stått tillsammans och det är väldigt socialt vi får tulja om man i höllna och så sitter vi samman och lektioner så här är därför Det är ju hyggligt. Men vi får inte gå ett ny vikskift nu. Tack. Ja, vi får nu till judo. Big V Hansson. Först och främst så kan du lika förklara om alltså vad är judo? Jag har alltid det rätt när folk som inte har förstånd på vad det faktiskt går ut på. Ja. Det är en kampsport. Kanske en kampsport att det blir där slammen. Och ja, när sägs till samman av 5 element under kastelser och golvkamper och fattlöser och sankleringar och armlös. Så det är en kampsport egentligen. Ja. Hur vinner man? Ja, det är då förra möjliga att vinna kampen på till att vinna på sti. Att motståndaren inte att ge upp, till och med en armlös eller en sanklering. Han går att diskvalificera motståndaren inte där. Eller att vinna på domare. Och så har vi kastjölser som är poäng. Kastade motståndare, det går ut på att kasta motståndaren i riktning. Kött och så mycket harst att det ger fullt. Vi tar poäng som är 5 och 6 och 20 poäng. Och kastade motståndaren direkt ner i riktningen så vinner du det direkt. Alltså gärna så ger det 5 poäng. Kommer du halvår ner i riktningen så till det tjej. Hade gjort så ekvisligt. Nu har vi hållit att spela. Kommer man slatt till skia eller så? Nej, det är nämligen det speciella vi gjort till det att det är sporter som är designade till alla åldersgrupper och vällägnare till bäj till bötten och äldre så vi känner faktiskt inte längre till skier ut. Så det kommer oss ut på att det att vi det var börjat träna ut så kan vi högt upp i tryckterna och lära vid fattlöser så mycket väl att jag vet inte kommer till skier. Ja, men nu ska du ju iskappast. Vad är dina vanor till vikskiftet? Vanor är fina. Vi tar ett inläggande måndagen och här kom och Sykebjörn nu i finalerna så tar vi en tattekamp där räknar vi men vanor går. Och tillsammans du har möjlighet eller jag ger faktiskt att du har vanor till att komma vid till Bermuda i sommar. Det har vi inte det gjort det är ju Bermuda så faktiskt I Rebänkten vi har gjort det vi har en paus och lycka till Auchalation vi efter för i Nöjd. Kan du också till det? Ja, det vill säga Auchalation inte har gjort det som mina vidare gräns så sålde det den från. Okej, ja, det var ju det samma vi nu ger ju själv filmlägg. Att det var ju filmlägg var inte att man Auchalation i fjör. Eller 4 år är det så. Men det är rätt så Auchalation 4 se. Det är inte samma att gjort då. Det 4 då. Det var Atlanten, men det är så inte komma på plats än. Så det är nästa pausen gjort vi över. Det var ju nu först och från 5-5 så är det en paus från 5-5 till 2006 och nu är det en paus från 2006 till nu igen. Så det är sin själv jag kommer. Det är några kappingar man kan föra till så. Ta man klarar inte för utomlands. Okej, kvar hade vi kappat så är. Rekli har vi till Norrlandmästerskapet. Och så har det inte att livet till Hillerød. En kapping Hillerød, internationell kapping. Och så har vi till väl vänniga i Danmark och Island. Men vi där hur du starv eller gång till Eisenskola? Jag starv. Här för som sölfolk. Och hur snack orkar du så gjort om veckan? Direkt har gjort då för cirka 3-4 dagar veckan och så för sista vändning och kom till vi resten av tiden som är utan YouTube-människor. Och jag tror nästan så allt liv. Ja, det har vi. Så handlar bara om prioriteringar och lägga det rätt så det har vi. Super. Boy, jag har alltid tackat dem för att de kom i studio och inte dem att de går ett ny vikskift nu. Så får vi lite lära på. Vad vill du vilja? Min present är Justin Timberlake with Suit and Tie. Baby
show you a few things. Let me show you a few things. Wait a minute. You ready, JT? I can't wait till I get you on the floor, good looking. Hey, going hot, so hot, just like an oven. And I'll burn myself, I just had to touch it. But it's so fine, and it's all mine. Hey, baby, and we don't mind all the watching. Hi, 'cause if they study close, real close, they might learn something. She ain't nothing but a little doozy when she does it. She's so fine tonight. And as long as I got my suit and tie, I'ma leave it all on the floor tonight. And you got fixed up to the nines. Let me show you a few things. All dressed up in black and white, and you're dressed in that dress I like. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Now we're in the swing of love. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Hey, stop. Let me get a good look at it. Ooh, so thick. Now I know what they call it, a fatty. And oh, shit, so sick. Got a hit and picked up a habit. That's alright, 'cause you're all mine. Oh, go on, show 'em who you call daddy. I guess they're just not 'cause, girl, they wish they had it. Ooh, my killer, my filler. Yeah, you're a classic, and you're all mine tonight. And as long as I got my suit and tie, I'ma leave it all on the floor tonight. And you got fixed up to the nines. Let me show you a few things. All dressed up in black and white, and you're dressed in that dress I like. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Now we're in the swing of love. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Hey, Get out your seat, ho. All black at the white shows, white shoes at the black shows, green car for the Cuban links. Y'all sit back and enjoy the light show. Nothing exceeds like excess. Style guy gal from having the best of the best. Is this what it's all about? I'm at the rest, the brunt, my rent, disturbing the guests. Years of distress, tears on the dress. Try to hide a face with some makeup sex. This is trouble season. Time for tuxedos for no reason. All saints for my angel. Alexander Wang too. Ass tight denim and some dunks. I'll show you how to do this, young. No papers, catch papers, get high. Out Vegas, Sousa's on doubles, ain't looking for trouble. You just got good genes, so a nigga tryna cuff you. Tell your mother that I love her, 'cause I love you. Tell your father we go farther as a couple. They ain't lose a daughter, got a son. I'll show you how to do this, huh? As long as I got my suit and tie, I'ma leave it all on the floor tonight. And you got fixed up to the nines. Let me show you a few things. All dressed up in black and white, and you're dressed in that dress I like. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Love, love. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Hey. Oh. Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi Førja Ungdomsra og Froskaparseder Førja.
Veist du av at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys at du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til fremme for leseromkvarvet i førgen. God dag og velkommen til Tjætje O. Her er atlan at ombøyne fra imenske ungmannafellene som har våner om at gjøres politikere i fremtiden, eller bare lesende i førgen som har AHA for samfunnsfrøyelig vidskiften, få muligheten at tjekkast i allmänna rummen. Og i det kommer tjekkja snikva seg hver er arbeid staten hever til det kommer til alle bøtt, hver er arbeiden til foreldrene. Evne kommer ur kjælaveren av boklinjen som fellesskaperen LGBT, og stendet for lesbian, gay, bisexual og transsexual, handa i løktingslinjen undan påskaferiene. Enda målet ved boklinjen at bøtten i badnagars aldre få kunning at i førjen veksa bøtten opp som har 2 papar eller 2 mammar. LGBT vil være vi at det er oppgående til staten å lære badnagars bøtt som er mellom 3 og 5 år gammel samkynda familier. Hette finnes landet i kog tjanekvån. Særlig var det ombøyt av miflasjonen Bill Justinsen som tvøyelt at det var oppgående til foreldrene. Og i det i vike, torsdagen 26. mars, samanlukna Bill Justinsen boklinjen vid porno. Han sier at samfunnet med en annen verger okkara unko i måte porno. Torskild skulle vi verja bøttene i måte samkynda. At det var oppgående av foreldrene å greie bøttene fra hvordan vaksna man løy i skrua sammen. Vi spyrja i det ungmannafellene hva de halt om det. Er det oppgående av staten eller er det oppgående av foreldrene hver gang marsje? Vi grønna dugjen i rasarumnen i det her vi Rena Skalom i ungfyr miflasjen, Johan Beck Huskar i ungmannafellene i Føkkalflasjen Huksa, Berger Dalskar omboende Sosialistisk Ung, og Katrin Dahl Hansson i Unga Kjåelde. Velkommen tid. Takk for det. Ja. Åren ombøyne for ungmannafellene kommer til årene, kunne vi legge til at det er ikke overhørst at staten gjør av hver etisk og moralsk virer borgerne skulle leve etter. Om vi ikke er dagstående og folkeskolelovene, så har vi lagt ikke avlagt ødlom borgerne førjen at okkara badnager og folkeskoler være grunneier av kristna sialærer. Selv om folk ikke tager kristne trunna til sin. Hetta rett? Skal det ikke være opp til den enstega gjøre av hver trygg hon eller han hever? Det oppgående av staten å gjøre av hver trygg eller to heva? Det ikke opp til okken sjølve? Hette nægra spurningen som ungmannafellene skulle tjekkast om. Men det er ikke nøyet å ta seg mer, så vi kunne beina vel legge til brottsvik hva mitleggeren helst som spurningen. Det opp til staten å gjøre av om okkara skolar og badnager være grunneier av kristne sialærer, eller det ikke arbeiden til foreldrene? Rane? Ja, det var sånne spurninger i egen her, men jeg kan vente det jeg synder og si at staten skal i alle fall ikke diktere hva det er, og hva et andre halta om institusjonene familien. Og det er heller ikke en avhåpbølger som skal fortelle mer, eller noe om hva en familie er. Det er noe av sånn at hvis vi skulle gjøre ødelen avhåpbølgen adgang til det første folkeskolen og stånen er et land, så kommer det ikke bruke noe annet, altså det kunne ikke bruke tøyne kjøttet til noe annet hatt. Men hvis det så fra vi er, som jeg lukker å si at Bill samarbeid ikke har seg vågene vi porno, det er skreft. Han tok et døme opp, så det er ikke en samarbeiding. Annars så har vi foreldre i det mulighet til at det har avvarskan og at det har skolegång til bøttene. Vi har foreldre ut av skolen og skolestyre. Nå er det nok sånn at du kan eisne godt hava til en egnet seg hos det gonger skole i førjen. Det er ikke som sier at du skal ta en kristna trygg for å slipper noe godt av skolen. Så det er noe vrøvd, og helt ikke noe badnager. Du kan si akkurat at du vilt, Håast et samfunn veler er bytja sin skole etter sin stånar og hava virus grunderlega som teger støye ui en kristne hugson. Og det er noe helt annet. Det er at du vil kvære si at det er tuin hugsan er skeiv, at som jeg har sagt vi med, og andre som jeg har så mening med, at min hugsan er skeiv. Faktisk blir det jeg forteller meg til at jeg kan for bib ikke halta hett og hatta. Det spyrir meg ikke hva jeg halta eller sier syna hugsan, men det forteller meg hva jeg ikke skal halta. Det er en årsak til at vi reagerer nå, til at vi hugsa, ok, at det handler ikke om så bautina. Det handler ikke om bautina. Det er det som folk vil det her handle om. Det er ikke her vi er. Bautina er ikke nødt. Vi var altså være og vise bautina åren. Jeg kjenner til bautina, jeg vet godt hun er der. Hvis det er godt å være åren etter å komme opp. Men tar jeg to midvist for ut og bruker dette som hadde ampo som avhåbalker og fer inn til parlamentet hvis nere og atla der
som du eisen har fortalt over, at marsna for at du tilfær til bøten, så får du noe helt grens. Takk for det, Janne. Johan, Beck-Huskar, for Hoksa. Jeg kan ta spørsmål om at det er et eller annet. Ja, nei, vi kommer bare for vi själva halde ikke til at det skal være staten som skal bestämma hva det er bøttene vil opptrinn og oppalt og i. Hetta snur seg om at foreldrene må ha rett til å bestemme hver sialære og hver videre til ikke til at bøttene skal være oppalt og i. Det gjør vi at jeg reier og vi til at vi skal ha en statslig institusjon her vi nå velger å si til at nå skulle vi ha brøyta en rikve virun her bare fri at skulle slippe å passe inn der. Det halde jeg selv i grunnleggende for kjærst. Mitt på at det har vært til at man valgte å si at pengene fyller baden da det kommer til badenansing og til privatisere i badenansingene. Her vi har man selv kunnet valgt til at det så er man ikke til at badenkjøsser skal være oppvalgt i en kristne skialære, så kører du en badenekker som skal være fire det. Her vi kan så trygge til at tørveren til ødelen blir nøkter. Takk for Johan. Vi får så til Socialistisk Ung. Berger Dalskær. Kom an det. Jeg vil takk for det at SU finnes mulig å låte for 3 for. Takk for det. Henda Bautjen, hun er over til 3 år. Renne sier til at han visste hva hun er over til. Og til bokafellet, for lærerfellet som utgiver og til 2 søyer ugene som handler om familjestruktur. Bautjen er 36 søyer. Hvis jeg kan slippe å si hva stendt at hjemme på hans øyne, så stendt det her at de fleste bøttene har en mamma og pappa, nekvbøtten har bare pappa, nekvbøtten har bare mamma, sommebøtten byggva tja ommene og appanon, og sommebøtten har 2 mammer og 2 pappar, og det helder fram, og sommebøtten er i atleit, eller oppvaksen ærastande enn tja foreldre Ta i Bill Justinsen reagerer som han gjør, og kallar dette for propaganda. Ta halt jeg at han fer nok så skeiver, og det er bare et tegn på det at han uttaler som akkurat som han ikke vil se. Jeg tykker ikke han ser det som propaganda hvis han fer lese ut i verleggen. Hette er nekka vi tål seg med gjør, nekka vi har vise at alt bøtten er lukka nekk verd, og ta mån til hver familie de kommer fra. Og hette er ikke nekka vi til gjør at man sier til at en familjestruktur er meira verd enn en annen. Sialæra er det første året for etikk. Etikkeren og religionen av kristendommer, han kan tolkast og på så rævlig nekvar imsa mater. Og Bill Stinsen, han er så en mat å tolka etikken på, og til nekvar imsa mater å tolka etikken på, men det stender at bøttene skulle undervisast eller oppbælast etter kristne sialærerne og forresten eisen folkareine som eisen vil nevnt i somlovene. Ta er det som vi er samt om, det er felags grundarleie som vi heva av virun av samt om. Og det er jo nekve mentene gjøre. Og det er føringer, det er nekve vi etikka gjøre, orsaka nekve mentene gjøre. Og det er mentene i parter tjåkon, det snur seg ikke om til at alle bøten skulle lære at alle de sluttsønner som er i bøyblene, at her er sannar og alt det der. Men det er nekve etikken og viren jeg gjøre. Ja, det er så ikke beinast at jeg om mentene, men vi må legge fra hvor. Katrin, for unga tjåvelde, hva sier du til det? Du vil gå en takk av spørningen? Ja, det skal jeg gjøre. Er det opp til staten å gjøre av om akkurat skoler og badnagere vil ha grunnleggere av kristne sialære, eller er det ikke arbeidden til foreldrene å ta seg av oss ned? Nå er det så nå, vi er jo dagsånene, eller i stående, fra at vi har hatt lyd til vi nesten enda grøvene. Vi blir badnagere, vi får skola, vi får arbeidsplassen, og vi enda eldsheimer. Kanskje, eller sjukhuset. Og vi brukar nekka tøy i staten, så jeg halte, men staten skal ikke komme og diktere, men han kan opplysa. Det er just det som han Bautjen gjør, hun opplyser bare bøttene hvordan imiskar alle familiene er. Og vi lever i en folkereislig samfunn, og her alle parter skulle være hårdt, og alle skulle ha som rettende. Ja, takk for det. Rana, nu venter jeg til Lund. Du tar seg om at vi at staten ikke, han skal jo ikke diktere, eller bare blanda seg på hva det er til å gjøre inn i disse dagstånden, men ta i, hvis nu staten får inn og bare sensurerer en sånn bok, tror jeg at hun viser til samkjent foreldre. Altså, kommer til ikke under å blanda seg på og faktisk teka, ja, avvarska nægget som
som staten faktiskt äger att ta sig av. Alltså nu vis vi tog som att ta bland staten har ju ta kristna sialärarna. Eita etska så inte ens vara vi till att man kan upplysa böt om verkligheten som man att några böt hava samkänt föräldrar. Det nog inte det som jag säger, Johan, men jag säger det att staten ska inte diktera hur huxan du har familj. Och tog ganska vända jag säger att hej du vill akkurat lukka upp till hvis du inte kommer in som avfällskap över här spotten här. Hvis du säger att vi är så mycket trick och som vi menar att vi halta vi pjös inte komma och pracka att det är på andra människor. Att det här som texten som vi har, eller det huxan som vi har. Det som vi har i folkskolan till det du har en grundläggande du har en ändamålsordning, hon skall haltas, loven skall haltas, till något som är avgjort punkt om. Och till något som ständer i här, det ska man för haltas till om man damat eller ej. Hvis man vill ha detta brott så må man för bryta loven. Nu är det så att samhället som har byggt och loververk och är kristna grundläggande. Och det man måste vi känna om man vill det eller ej. Så hvis du vill pilla vid det så måste du finna bryta det. Men det ska inte komma här och fortälja mer till att är som lärare eller någon annan som pedagoger skall undervisa i hässon för några barn. Sättna för föräldrarna blir pillharmade svårt till bland dem på hur så tarra barn ska uppehållas. Du har lärt att ta typ barn och kristen undervisningen vi står för helt revne och tog att det var upp allt det. Det har du fått rätt till. Det är inte som avmarska till i hela logon så vi har eller avmarska till personliga frälse eller avmarska till mata att uppehålla till på den sel alltså i selaxläraren. Men nu tar som faktiskt att det heter gånger mot och huxan. Ja nu kommer äldre ut nu ser man något som är ganska politiskt okorrekt har det som är politiskt korrekt det är just allt mer pop mer på tamma att Thomas ändligt skiner som är mot att som mainstream to source too intolerant ja. Det sätter snurr som mer man är viruskamp kan man kanske säga här så några människor för som metar det. Jag vet har några virus som vill attacka. Och vi inte har rätt leva så virus. Så det är faktiskt mer en verdikkamp mellan det att man har underfucking isen rätt leva är huxan. Tack. Johan, du är en av vimersing? Ja, nu blev Tåse syndrom tålsam till att sälja till att vi skulle undervisa i att man har några minneluta buskar som har varit på en avvisa mata. Men kväll så vi väntar tålsam mot hinvägen, alltså kväll så vi tajmar som inte att bötten skulle upp allt i en kristna sialärare. Så är det som åkara dagstånd och lov är nu vi till att vi öll har en allmänna dagstånd, alltså till att säga ett statligt organ som tar sig av öllnesen här. Så här var bara möjliga för att skapa, alltså att öll skulle komma ut på samma mata. Det kan inte vara meningen till att vi skulle bara vicka om alla samtaltöjner och så se till att om tar vi det ena för att komma ur en allmän stående så skulle vi inte ha så mening eller vi skulle inte vara upp allt lycka. Det må vara så att det ska vara plats för det, att det är som kommer bli upp allt på en måte. Så jag hade till istället för att vänta så här tvångstankarna om till att till några virus så skulle göra sig galdande i en dagstående så skulle vi helt välja att frälse. Vi må ha frälse att välja här på och det må vara upp till föräldrarna att välja. Bötten är inte för att välja det själva, men vi kan gå ut från att det är föräldrarna för att välja det. Då må det vara så att det inte är några politiker som sitter och tänker som ska avgöra kvar det är just det som bötten ska vara upp till drin nu, men helt till att det är föräldrarna. Ja, tack för det. Katrin? Ja, i folkskolan här ständer att fart öter kristna kunnaja och atrona. Det säger vi lär inte bara om kristen kunnaja, vi lär oss om atrona. Vi skulle lära om tajvire, vi skulle vira andra människor. Andra folk har oss i era samlingar. Detta var oss lagt och jag kon från bandsbeina. Det var en samlinga. Och vi kunde inte bara, andra kunde inte komma och säga till när den här samlingen är från bojen. Vi må kunna leva som vi vill. Och så jag hade bort vi bara skulle leva som ett kristeland. Vi må vira ett land som är det. Berger? Ja, nu när Johan heter här vi att man kan att det är så far möjligheter att vi får öll in i ena skipan och ända som samma produkter vi som mening och allt det. Eller det vanten vi är sån här skolaskipan som vi har varit i allmän skolaskipan. Men så har vi en spårning. Alltså kvart är tunt drömmer egentligen att det kommer till inte bara där stående men folkskolan är så helt en dröm om att vi skulle ha 100 emiska privata skolor så folk kunde välja mellan eller kvart är drömmen till vi vet att visst för att komma här till att man ska betala för att barnen skulle komma till skolan så kommer man att göra mål mellan folk. Hade du spårning till Johan? Ja, här på den här Michel Berg till som vi må vänja och vi till att vi kunde fortsätta några tjänst. Vi pjöst inte alltid att kunna veta där. Det vill säga att vi kunde stadigväck trycka till att komma in i badnager, självt om badnansiken är privat. Vi kunde somläst trycka till att alla borgare i samhället få en uppbyggning, självt om dagståndarna är privata. Orsaka skolan är privata.
ta ger du bara folk frans till att välja. Ta och se att hever ren i ho och sända button till serien badnager här då över upp all den kristna skialärare eller här tog över ho att sända button badnager här som tar upp all den helt skialärare. Så är det upp till tickorna att välja. Är stolig inte på att jag bestämmer vad det bättre för toinne buttonberger hur skulle vara uppdrin. Jag håller själv till att jag vet vad det bäst för mina button i framtiden och inte omvänt. Tack för det. Jag ska göra kött, ja. Nej, men alltså, det då börjar man snacka blanda av fackskolan in vi kastenter och undervisar Atlant och kan man ska undervisa fagen. Man ska anse ett blanda som jag på det att blanda det på chat. Det är slash här vid er. Vi är helt inte här att hända bogen farligt. Det sa vi det där veckan att de har upp till föräldrarna själva och att hej vill ha. Men vi snackar man av som standard inför fackskolan och inför förståndarna att AH fällskapar skulle inte kunna komma in vid tarra tillfälle bara att ta halt att här är rätt. Tack gäller allar. Och de må över upp till föräldrarna i Eisner kunna se att det är som de vilja. De må Eisner upp till dig att de Eisner löjver ha en ära mening en tant som är mainstream. Och de var intoleranter och skur till Taliban och gå ut i kväll. Tack för det, Anne. Tid får lugga en stort minut till att göra det första år. Bergård, vill lägga bara ut där? Ja, jag måste läsa boken här på så hade det funnits att lära. För att det halda vid socialistisk ung att det funnits att lära man har en bok ut i Badnagaren som visar först button om kvart att det är okej att man har ensam familjestruktur och äsna familjer är inte alla lika att somma familjer som bara tar en i brukten klävon andra bara tar en i nutjon klävon och det är månader först men det är äsna okej. Mot till att kristen ser lärarna här han folkskolan här hade vi skulle anse efter vi affär ut och det smäller tolkningarna av kristendom och röna för halta kon till felax kristna grundläge som vi känner och som vi respekterar och som för äsna har ölen till felax vi folkare. Tack för det. Katrin? Ja, vi det unga Joel vi halda henne bouchen och mäsla gå upplyser hon upplysande hon ser inte katt rent och katt skavt när katt rent rätt. Men hon upplyser. Och det har allt bötten har bruk för det. Allt folk har bruk för upplysning. Och för så jag kunna ta stöd till det här själv. Jag har alltid mätliga tydningar mycket. Johan? Ja, jag har alltid det områdande till att vi inte gör det så är snart att staten ska komma in och diktera i kvätt i rätt och kvätt skrift. Det kan inte vara ända mål vid att vi ska ha några statsliga institutioner som uppehåller bötten och ung till att det skulle allt komma ut som några minsta borgare som alla är lika. Det är över mig inte så är snart att man själv släpper att välja. Det är så jag frals jag välja. Det är min avhädan vill vara att vi väntar några tvångstankar från om det att det är allt som skulle ha en sån upplärning till det att du ger dem frals till att välja. Tack för det. Och alla först, Rane. Ja, alltså video 5 har en kristen grundläggare som vi bygger på. Det här och samhällsnä om man vill det lei. Vi vill ha ett land här som staten inte upp alla bötterna men här som vit upp alla egna böt. Och vi håller till att det är en falsk tål som man snackar om här. Det är falska image till visst du egna gör det möjligt. Och pastor samt vi Johannes nu. Visst du gör det på möjligt som är och alla hin föräldrarna upp alla och böt och den staten ska komma diktera som de visar sig som man vilja. Så tycker det next door image i Herson och next door tål som ju tog en nöknur. Tusen tack för er tid. Hade var så tjärt för det. Men tid lustar är välkommen till att sända sms in om eller vi mest på Facebook så in i Jokon. Om det är och spårningen är han är det uppgåvan till staten att göra av om badnagarsböt få kunning om samkänt eller är det uppgåvan till föräldrarna. Och hvis du sender sms så är det ett telefonnummer 505 Vi får ha en liten paus nu så får det höra något tøyende och vi vill alltså efter 18 tøyende. Vi tar här läge High School with Nicki Minaj featuring Lil Wayne. Jamaica, he owned a couple acres, a couple fake visas cause he never got his papers. Gave up on love, fucking with them heartbreakers, but he was getting money with the movers and the shakers. He was mixed with a couple things, bought like a couple rings, bricks in a condo and grams to sing. Left arm, baby mother tatted, 5-year bid up north when they ratted. Anyway, I felt them, helped them, put them on lock, seat belt them, took them out to Belgium. Welcome, bitches this
pretty, that's seldom. This box better than the box he was held in. I'm Mama D in the outer. I call him Tabby like Doubters. He like it when I get drunk, but I like it when he be sober. That's top of the top, but I never fuck with beginners. I let him play with my pussy, then lick it out of his fingers. I'm in the zone. Let's say high school in my groove. We can slide through. Give it to you whenever you want, baby, whenever you want, baby. It's yours. Anywhere, everywhere, baby. It's your world, ain't it? Alright. She got a nigga at home and one on the side. Best friend is a dyke. They fucked around a few times, her and her mama alike. So all they do is fight. I tell her make me some money, she tell me make me a wife. I tell that bitch you crazy, fuck wrong with you. And excuse my French, but I'm a lone kisser. And then she try to tell me I'm the only one that's hitting. And I say what about the niggas? She say what about Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja Ungdomsra og Froskaparsetter Førja.